Ja, slangen har hoppat av, alltså urifrån, så jag får sätta i den igen. Nej, det tror jag inte. Den sitter fast i och för sig. Inte loss den. Den är väldigt kinkig där. Det är lite blött här på marken. Ja, jag kan tänka det. Den har ju pumpat i 4 timmar. Ja. Ja, du kanske ska stänga av. Gör det. Eller, ja, jag vet inte. Jag ska se om jag får i den. Ja, jag tänker att det vore dumt om vi tog slut på batteriet. Ja, nu fick jag i den igen. Jag fick i det. Jag ska bara spänna åt den. Så. Nu är den fastskruvad igen. Ja, bra. Det är lite skumt med det här första pumpsystemet som vi byggde ihop. För den drar alldeles för mycket. Pumpen går väldigt ofta. Och när vi har haft lite skuggning på solcellerna så har batteriet dragit ut. Och även när det är soliga dagar och vi har fått ordning på solcellen så är det fortfarande så att den drar ur under natten. Med inställningarna kan vi göra så att det inte stänger av, men den stänger alltså av pumpen och kör inte över natten för att den har kommit ner i sådär 40% i batteriet eller under 40. Och tittar man då på kurvorna så är det lite märkligt, för då ser man att pumpen, den går ungefär 10 minuter och sen är den avstängd i 10 minuter och sen kör den igen i 10 minuter och så är den avstängd i 10 minuter. Och det verkar lite märkligt att korna skulle dricka med det intervallet. Så jag har tittat lite och jämfört med kurvorna på det andra pumpsystemet som vi har. Och där ser det helt annorlunda ut. Där är inget konstigt. Man kan se att korna dricker ibland och efter natten så har batteriet gått ner lite. Men då det återhämtar sig snabbt även om det är en skuggig dag. Någonting konstigt är det här, men när vi jämför de här två systemen så skillnaden är att vi på det andra systemet har en backventil där vid insuget till pumpen. Så nu tänkte jag att jag ska testa och sätta dit en backventil på den här pumpen också och så får vi se hur kurvorna ser ut då.
Från början så, det här var en sil som vi hade hemma bara. Men det var ju inte en sil som egentligen är anpassad för detta systemet. Så att här har vi ju bara med eltejp satt dit den. Skulle jag ju kanske tagit med mig kniven från bilen. Se om vi kan tvinga igång den nu så att vi ser att systemet funkar. Nu har vi den ju egentligen på en algoritm som ska slå av om den går ner i 11,1 volt på batteriet. Och sen, eller rättare sagt, den slår inte, den ger inte ström till pumpen om den går under 11,1 volt på batteriet. Och sen kör den inte igång förrän den har kommit upp i 13,1. Det vill säga att den laddar igen från solcellen. Sen slår ju pumpen själv av när den har kommit upp i tryck, även om den har ström då. Och sen måste jag då släppa på, vi måste ta ut lite vatten ur antingen vattenkaret eller öppna upp våran slang här så att pumpen går igång. Nähe. Varför gick inte det då? Men nu är det nästan skumt, va? Jag får nog fylla den slangen med vatten. Tack vare att det är stoppventilen så ska det räcka att doppa den i vatten. Sådär. Har vi vatten i slangen där? Nej, inte tillräckligt. Är det något fel håll? Vattenventilen. Känns så. Tror du det funkar bättre nu? Ja, det beror på vilken funktion man vill ha. Sådär. Vi ser om vi kan fylla den här med vatten först. Nu stannar vattnet kvar. Funkar backventilen? Nej, gjorde det inte alls. Vi ska se. Jag kanske inte fick tillräckligt. Ja. Vad som händer när jag slår på pumpen? Det är fint. Nu går den på 4,8 ampere. Solcellen ger 2 watt som max. Den pendlar mellan 4,7 och 4,9 ampere. Men nu var det ju så att pumpen hade gått i 4 timmar och sprutat ut vatten på marken. Så batteriet är nere i 40%. Nu håller den på att bygga upp trycket då. Igen. Nu öppnade jag ju här och så att jag, det rann, vattnet rann ut ur slangen. Och då blir det lite tufft för den att trycka den luften uppåt. För vi har ju ganska många meter, både, det går både uppåt och långt bort till vårt kar. Nu är jag vid karet igen. Det läcker inte i alla fall. Håller pumpen på att köra? Nej. Ja, det känns som att den stoppar snart. Ja, då ska jag inte öppna här, menar du? Nej. Utan det låter som att den alldeles snart stänger av. Och den har fortfarande
Alltså det är 11,48 tror jag det var. Så den borde inte stänga av på grund av batteriet, utan det borde vara att den har fått upp trycket. Nu ökade det lite igen. 6,8 ampere. Det ökar ju. Strömmen ökar när den bygger upp trycket. Så att det går inte åt lika mycket ström när den har fritt flöde i andra änden. Men du kan nog komma tillbaka. Jag vet inte om vi ska vänta på att den slutar eller vi bara lämnar det här nu och så ser vi imorgon. Du kan väl vänta där tills jag kommer tillbaka i alla fall kanske. Här, hur ser det ut nu när vi har backventilen på plats? Det vi kan se här när vi tittar på laddströmmen är att sen den pumpar upp trycket igen så har den gått ner på 0 ampere och sen har den hållit sig där. Så att det var backventilens fel. Den släppte tillbaka vattnet och så blev pumpen tvungen att köra igång igen och då fick den jobba på i 10 minuter för att få upp trycket igen. Det är när vi har en så lång slang som vi har här. Det vi kan se är ju också då hur lång tid det har tagit för den att arbeta upp. Vi stängde av, eller satte dit backventilen på kvällen den 4:e. Sen har den då under natten så hände ju ingenting. Då var det 32% var batteriet då. Sen på morgonen, då har det alltså gått från 07.00, ja, vid 7-tiden har solcellen verkligen börjat ge effekt. Och sen var det 15, vid klockan 3 på eftermiddagen, då var den uppe i 100% på batteriet igen. Och sen har den legat på 100%, man kan se att den har, solcellen har gått igång. Och underhållsladdat så att man kan se att den ändå har matat på. Så det har, men batteriet har inte lämnat 100% under den här tiden. Då. Så nu fungerar det som det ska. Och vi kan vara nöjda. Så jag säger hej hej från Sundhult.